Det är så här allt engagemang börjar. Det kan vara du, det kan vara jag som har en idé om hur vi vill förändra världen. Och så sätter vi igång någonting som kan bli hur stor som helst. Men hur engagerade är vi idag egentligen? Om vi ska titta på det engagemang svenska folket visar idag, vad ska vi titta på det? Är det kanske så att vi hittar det här? Är det kanske så att det är Facebook som är det rätta sättet att förstå hur vårt engagemang har kanaliserats idag? Är det här vi framförallt gillar de moderna symboler vi ställer oss bakom och som tycker att det här är viktiga frågor? Tittar man till exempel på Facebook så kan man känna att här är bubblar av engagemang och en av de symboler vi ställer oss bakom är Rädda Barnen. Bakom deras logo har nästan 50 000 per svenskar likat. Vi har Röda Korset, deras internationella symbol är välkänd och 100 000 svenskar har gillat dem. FN är en annan symbol vi gärna ställer oss bakom, 200 000 svenskar. Men det finns en symbol som kanske mer än någon annan som kännetecknar vårt engagemang idag 2014. Något som 360 000 svenskar känner att här, det här står verkligen för någonting. Jag talar naturligtvis om Hallon Lakritsskalle. Hallon Lakritsskalle har alltså 360 000 likes på Facebook. Det är flera av de fyra största politiska partierna som är Sverigedemokraterna, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Moderaterna. Det här är flera gånger fler än vad de har tillsammans. Så säger det någonting om vårt engagemang eller inte? Det är ganska svårt att förstå hur engagemanget ser ut idag, så jag tänkte tala lite om det och sätta det i en slags historisk kontext. Jag heter Per Granqvist, jag är journalist och författare och har som sagt skrivit en bok som heter Engagemang, Batman, Putnam och jag. I den boken som har tre delar så inleder jag med att fundera på det här med vad är det, säger vårt engagemang idag? Vad kan vi hitta för någon bra symbol? Och kanske är det just Batman. Han sveper in, han gör sitt jobb, engagerar sig för någonting, sen drar han utan förvänta sig tack eller betalning. Och har vi ett samhälle fullt med Batman, vilket vi faktiskt har, svenskarna tillhör de mest engagerade i världen, vad får det då för effekter på samhället? Jo, det skapar massor med förtroende och förtroende är också ett annat ord för socialt kapital. Det är det förtroendekapital vi behöver kunna göra affärer med varandra. Om ni kommer hem till mig och tycker att jag verkar som en ganska shady person så hoppas ni kunna köpa en soffa med mig som sett på Blocket. Och så tycker ni, jag kan inte lita på honom. Då kommer de säga, fel färg, oj det var större än jag väntade. Det är ett exempel på när det saknas socialt kapital. Det är så att teorin i boken och den tredje delen, jag-delen, handlar inte så mycket om mig utan om jag, du, jag. Vårt gemensamma jag som vill engageras på något sätt idag. Hur gör vi det på ett bra sätt? Är det fortfarande via facket och föreningen eller är det kanske via företaget och Facebook? Ska man förstå om vi är engagerade idag så måste man titta tillbaka i historien och det tänker jag göra nu. Men hur ska vi förstå hur man såg på engagemang förr? Då kan man använda oss av populärkultur. För populärkultur har ju den fördelen att det är ju någonting som var populärt under en viss period. Genom att förstå hur man såg på saker och ting då och använda populärkulturen som lackmuspapper kan vi helt enkelt sätta oss in i den roll vi såg att medborgarna skulle ha 1966 till exempel. 1966 så kommer den här serien. Det är Batman och Robin i deras allra första avsnitt High Riddle Diddle som sänds på amerikansk tv. Så jag tänkte använda det här och återberätta de första 45 sekunderna av Batman och Robin för att hjälpa er att förstå. För att inte ni ska fundera på helt andra saker, jag har opererat foten och därför haltar jag lite. Det är därför resonemanget kan halta idag. Vi kommer in i serien av att det ringer hemma hos Bruce Wayne. Det är polismästaren i Gotham City som ringer och säger vi har ett särskilt kvistigt fall på våra händer. Snälla, kom. Redan här måste jag sluta stoppa för att förklara kontexten. Han säger särskilt kvistigt fall. Varför det? Jo, 1966 så litar man ju på polismakten 100%. De gör ju sitt jobb och klarar upp alla sina brott. Det är i alla fall bilden vi har. Alltså så måste han säga det är ett särskilt kvistigt fall för att Batman och Robin ska liksom kunna rycka ut och inte man ska minska förtroendet för polisen. De hoppar in i biblioteket, drar i en spak och deras bibliotek åker isär. Det är två stänger och så ska de åka ner i Batgrottan. Där står Batman och Robin på de där stängerna. Varför det kan man undra? Det verkar helt meningslöst. Jo, vi får stoppa igen. Därför att 1966 så tycker man om att man har etiketter på saker. Man kan förklara saker och ting. Vi har ju då genomgått 20 års demokratisering av etikettsregler i samhället. Efter att överklassen om sina etikettsregler har nu folkhemmet, och det är inte bara Sverige utan hela Västeuropa, försökt se till att vi kan allihop förstå vad ska man ha för bestick när man ska bjuda chefen på middagen söndag. Så etikettsböckerna det är faktiskt de som är mest säljande i både Sverige, Norge och Danmark under 50- och 60-talet. Vi gillar att saker och ting är tydligt. Vi gillar att saker och ting är som det ska.
Och skulle Batman och Robin ta fel stång och komma ner, så Robin kom ner som Batman och Batman som Robin. Kaos! Det tycker vi inte om. Det är 1966. Vi tycker om att saker är som de är. De tar rätt stång och kommer ner omklädda. Hoppar in i Batmobilen i Batgrottan. Den drivs av det fräschaste, hetaste, coolaste energislaget 1966. Kärnkraft. Det är helt ofarligt och nytt och spännande, så att Batman och Robin har faktiskt en egen reaktor där nere i grottan. Två avsnitt senare kommer en skurk att dö i den reaktorn. Det är för att hon snubblar på kanten och ramlar ner i reaktorn. Det har ingenting att göra med den vänliga vita rök som finns där. Nåväl, Batman och Robin hoppar in i bilen. De drar fort som fan inte Gotham City. Eller nej, det är klart de inte gör det i 1966. Man håller lagar och regler, som kör typ 124 in till Gotham City. De sladdar in framför polismyndigheten, eller det är klart de inte gör det i 1966. Så de fick parkera faktiskt. Och sen så springer de in lite lagom snabbt så inte man ska sträcka benet och så in i polismästarens rum. Rundar en tant lite snyggt sådär. Då kommer man in till polismästaren. Det är fullt med män där inne. För 1966, det är innan man har upptäckt att kvinnor kan tänka själv. Så det är massor med män som sitter där och säger så. Och Batman dyker då upp här med sin slängkappa och tar såklart sin roll som patriarkal, som överkuck på allvar. Så han går omkring så här. Det har varit ett brott, en explosion, det har lämnats en liten gåta på platsen. Någon har blivit skadad, lätt skadad, mind you. Vem kan det vara? Och Batman går så här. Vem kan det vara? Ja. Slängkappan rakt ut. Och Robin, han tar också sin roll som manligt kuttersmycke på allvar. Så han står och säger till, vem kan det vara, vem kan det vara, vem kan det vara? Och sen säger Batman, aha! Det kanske är gåtan. Det kanske är gåtan som har lämnat en gåta. Och polismännen bara, ah shit, varför tänkte vi inte på det? Och vi i publiken bara, varför tänkte du inte på det, dumskalle? För Batman är så tråkig. Han är en sån träbock. Det här är 45 sekunder. Man kan pågå länge som helst. Men det intressanta med det här är att det säger någonting om hur man såg på engagemang då. Det är ju bara superhjältar som kan engagera sig och lösa brott eller bidra till samhället. Medborgarna behöver inte göra det. Nej, samhället är ju färdigbyggt. Den ideologiska revolutionen är ju över 1966. 100 år tidigare hade arbetarrörelsen börjat på olika håll i Europa och lite grann senare i USA. För 100 år sedan ansåg Socialdemokratiska Arbetarpartiet vara ett samhällsomstörtande parti. De galningarna kunde de minsann inte ha i möblerade rum, sa vi. 3 år senare fick de in en fot i regeringen och sen så plötsligt så var de i regeringsställning och så började de att omdana samhället. De byggde, byggde olika sorters infrastruktur, socialförsäkringssystem, skolsystem, sjuksystem. Allt är liksom klart. Man har sett till att man har bra rättigheter på jobbet, man har fått fritid. En 1900-talsuppfattning, en uppfinning faktiskt. Och på fritiden, vad ska man göra då? Ja, man åker, man kan spela bowling, man åker charter. Det händer massor med sådana saker. Så det, liksom, allting är liksom klart 1966. Den ideologiska kampen är över. Så vad gör man då istället då, om man inte behöver tänka på det? Ja, man kan åka på charter. Kanarierna var ju hett på 50-talet och 60-talet. Började vi åka lite grann mer där. Man spelar bowling. 1959 invigs ju, det här vet ni säkert redan, men 59 invigs den första helautomatiska kägelresamaskinen i Bromma. Det är en milstolpe i svensk bowlinghistoria och då kan man bovla och sen så reser det sig och så slipper man springa bort hela tiden. Och svenskarna vill bovla fri från USA och vi svenskar vi gillar ju allt från USA. Så fort det är någon som kan någonting från USA så åh, Amerika. Det är helt okritiskt är vi. Någon människa som kommit hit och pratar nästan fel för engelska som är från Iran, varit här 20 år. Vi bara, jag förstår inte vad du säger. Men en amerikan säger, hej. Och vi bara, han försöker. Såna är ju vi svenskar va? Och därför så har vi tänka på andra saker. Och då bowling, varför inte? Klart vi ska bovla. Du ska ju bovla. Välkommen till oss här i Bromma. Du signar upp här, du måste bli medlem. Det är 26 veckors seriespel. Så du tar upp dina helger. Men det är ju lugnt, för du har ju inte fått PlayStation. Du kommer ju inte på 30 år än. Nå hur mycket tid som helst. Du bara, tja, kul, kör vi på det. Så vi tar upp vår tid med massa sådana där saker. Det är så vi engagerar oss. Och sen så, ideologi, nej, det verkar sekt. Och sen har ju en ny generation som kommer till makten. Så tycker vi att liksom, vänta, fackförbund, patriarkala gamla strukturer. Ideologi, tröttsamt, nej, den ideologiska politiken ger väg för en ny rörelse. Det är nu fredsrörelse, miljörörelse, kvinnorörelse föds. Och den enda revolution som vi är intresserade av, det är inte så mycket den ideologiska som under 70-talet, den sexuella. Och den går vi in med liv och lust. Självstudier är mycket, mångt och mycket faktiskt.
70-talet passerar, vi går in på 80-talet. Vi börjar tycka att ja, men nu har vi ju liksom, det här känns trött och jag kan inte spela bowling 26 veckor. Jag skär ner till bara 13 veckor. Och kanske vill jag inte ens vara medlem, men bowling spelar vi mer och mer. Och nu dyker upp en ny företeelse. Ströbovlare, som man kallar det i bowlingkretsar. Alltså folk som bowlar utan att vara medlemmar, bara för att ha kul. Fy fan, säger de naturligtvis. Kan vi inte tolerera. Men överallt så verkar det som att de här gamla medlemsstrukturerna inte är lika intressanta längre. Medlemstalen i körer, i bowlingföreningar, i fackförbund, politiska partier, överallt så går det lite neråt. Och ja, är det något problem med det då? Under 80-talet blev vi mer och mer egocentrerade. Vi tänker att har vi nu omformat samhällskroppen framgångsrikt, kanske vi ska ta tur med den egna kroppen. Vi dricker minimjölk, vi tar på oss benvärmare och vi kniper med stjärten. Och medlemstalen bara minskar och minskar. Är det något problem med det då? Ja, kanske är det ett problem. Harvard-professorn Robert Putnam har studerat Italien under 30 år. Och den, så det här, när det går från att vara centralstyrt till regionalstyrt så uppstår det massor med olika typer av samhällen runt om i Italien. En del verkar vara jätteframgångsrika ekonomiskt, andra inte lika mycket. Södra Italien har ju varit kass, fattigt, dåligt, jättelänge. Norra Italien, trevligt och varmt och mysigt. Varför det? Jo, säger han efter att ha studerat här. I norra Italien har man en helt andra typ av socialt kapital som genereras. I föreningslivet, på kören. Och sen så kanske börjar vi ta som känna varandra lite grann. Och så kanske vi går och bovlar och så kanske vi tar en öl och en pizza efteråt. Så, ja, så börjar vi kunna göra affär med varandra. I södra Italien finns inte de där strukturerna där vi kan träffa varandra lite random. De enda strukturerna som finns i södra Italien det är katolska kyrkan. Och ibland kan man ju associera att de två är, att de är samma sak. Så det här är någonting man tydligt är det viktigt att ha mycket socialt kapital. Och Robert Putnam kommer med den här boken 1999, Den ensamme bovlaren. Där han oroar sig för utveckling att det allt färre är medlemmar. Vad ska det hända om folk inte äter en öl och äter en pizza efter bovlingen och bara ströbovlar? Vad kommer hända med vårt samhälle då? Så viktigt som det är så verkar som att USA och resten av världen är på väg åt helvete. Det här uppmärksammar president Clinton. Han säger, du sa någonting om att folk dricker mindre öl och äter pizza med varandra. Det tycker jag är jävligt jobbigt, för det gillar jag. Så han bjuder in Putnam till Vita huset. Och han får en fantastisk PR-skjuts. Den här boken säljs över hela världen. Och alla bara, okej, medlemstalen sjunker. Vi måste få flera medlemmar. Det är det viktiga. Och vi har en tjock bok också. Vi kan dämma i bordet för att visa att vi faktiskt har saker på fötterna. Men samtidigt så, vi har pratat om att medlemstalen har varit ner jättelänge, men samtidigt, när vi tittar på engagemanget idag så verkar det inte vara något fel på det. Ja, det är klart att vi kan ha synpunkter på att 360 000 svenskar gillar en hallonlakritsskalle, men någon typ av engagemang symboliserar ju det. Hur är det egentligen med forskningen då? Forskningen visar att engagemanget inte har gått ner. Enligt en studie på Ernst & Sköndals högskola så ligger engagemanget högt och har legat så i över 20 år. Vi är bland världens mest engagerade folk. 50% av svenska folk är engagerade 16 timmar eller mer varje månad. Det är ideella grejer, det är bostadsföreningar, det är sportföreningar, men det är ett engagemang utanför familjen där vi ligger absolut toppen. Så hur kommer det sig då att alla oroar sig för det här? Min teori, efter att forska lite grann, är så enkel som att man valde fel mätetal. 1959, när Putnam inledde sina studier, så är det enda sättet vi kan kanalisera engagemang för någonting genom en förening. De har totalt monopol. Oligopol, man sa. Jaha, du vill engagera dig för de svarta i USA? Ja, vad ska du göra? Starta Facebookgrupp? Tror inte det, du får gå med oss. Så var det ju. Det är en avreglering som skett på senare tid. Men engagemanget ligger på samma nivå som det gjort i 20 år, det är väldigt högt. Det var mätetalet det var fel på. Innan man kunde engagera sig på olika sätt så var det relevant att mäta medlemstal. Idag säger medlemstal bara en enda sak. Hur många medlemmar du har. Det säger ingenting om engagemang. Att tro att man kan mäta engagemanget i en förening eller ett samhälle baserat på antalet medlemstal, det är lika dumt som att tro att man kan säga någonting om svenskarnas filmintresse genom att titta på uthyrningen av VHS-kassett. Problemet är också då att vi i Sverige har ju läst den här boken och många andra länder så visar vi medlemstal är ju grejen. Ni får ju bidrag på föreningen här för att ni har medlemstal av staten. Och medlemmar kommer ju också in med liksom medlemsavgifter. Så föreningarna har hamnat i ett beroende. Det är klart att när de ser att medlemstalen börjar gå ner att de blir som tjackpundrar på Sergels torg. Vi måste ha mer medlemmar, vi måste ha mer medlemmar. Och allt man kan tänka på är mer medlemmar. Istället för att tänka på vi kanske ska kunna kanalisera engagemanget på ett smartare sätt.
Detta fokus på medlemmar har fått fascinerande effekter. Man tänker fel. Man tänker så här att vi måste ha krav på medlemmar som ska vara med, inte att de ska engagera sig. Utan på Röda Korset, Rädda Barnens årsstämma här om året, så frågade ordföranden innan man skulle börja: hur många här är barnrättsutbildade? Hälften räckte upp handen. Och sa: särskilt välkommen till er, särskilt välkommen. Och alla andra bara: what the fuck? Vi som gjorde den här sociala mediekampanjen som drog in $4 miljoner. Eller vi som har jobbat med de här sakerna lokalt och såg till att vi kunde finnas närvarande i Husby. Eller vi, eller hon, som kokade kaffe till årsstämman. Alla som kan det allra minsta om svenskt föreningsliv vet hur viktigt det är med starkt, varmt kaffe på årsmötet. Annars blir det kaos. Så tunn är demokratins fernissa. Varför ska man vara med i facket? Det är 100 år sedan, 150 år sedan facket började. Och då för 100 år kunde man väcka vem som helst. Varför ska man med i facket? Så skakar man sig. Du ska med det här. Idag är det mycket otydligt. Och så, det är en fråga jag ställde mig när jag höll på att jobba med min bok. Var liksom att, varför ska man med i facket? Jag kanske ska gå in på en sajt och kolla upp det här. Jag gick in på en av de största svenska facken. Och sen så ställde jag mig frågan: okej, nu vill jag se här, vad står det nu här egentligen? Varför ska man med i facket? Jag kan tänka mig någonting med solidaritet att göra. Tillsammans kan jag se engagemang. Men vad får jag som medlem i facket? Jag pratade med fackliga företrädare. De säger: varför man ska med i facket? De säger det ganska svagt, för att vara med i facket är ju sjukt mesigt i år. Varför ska man vara i facket? Det är för att du får en massa förmåner, säger de starkt. Förmåner är deras sätt att hantera det här. Då ska man känna att man ska vara med. Inte ideologi, utan det är förmåner. Så jag går in på ett fackförbund, det största, och så tittar jag: vad är det som jag kan få? Här kommer svaret. Varför ska man vara med i facket 2014? Nu skulle vi förbereda med trumvirblar, men det funkar inte. Nummer ett skäl till att vara med i facket 2014 är att du får 1500% rabatt på charterresa till Kanarieöarna med Apollo. Gå med idag och du kan få 15% rabatt på en destination som var hipp för 45 år sedan. Ni kan signa vid utgången. Okej, ja, nummer två då. Vi tänker igen, trumvirvel. Nummer två, vad man ska vara i facket 2014 är 950 kronors rabatt på en julweekend på Bohusgården. Så vi hoppas på tredje gången gilt. Och tredje starka skäl man ska vara i facket 2014 är 50% rabatt på böcker på Ordfront förlag. Och innan ni nu misströstar, Ordfront förlag, det är lite så här socialförlag, va? Kanske kan det vara på böcker som är lite så här uppbygglig arbetslitteratur. Det kanske är Marx, Engels. Det kanske, eller om inte annat, så kanske bara Göran Greider sig senaste. Jag klickar in på sajten och jag hittar den här. Den röda drömmen av Joakim Pirinen. Den röda drömmen Joakim Pirinen. Okej, röda drömmen. Låter ju ändå bra. Ideologin verkar vara levande. Jag läser. Den röda drömmen liknar ingenting du läst förut. Jaha, det är ju jävligt bra, va? Vi sa ju det att man skulle engageras för någonting. Man såg någonting som inte andra såg. Ja, då kan det här ju vara helt rätt. Den röda drömmen liknar ingenting du har läst förut. I en samling med 24 noveller skriver sig Joakim Pirinen genom varje genre som finns i litteraturen. Saga, skräck, deckare, fabel och porr. Så anledningen till att du ska vara med i facket 2014 är att du kan få 50% rabatt på en liten bok som innehåller 5 stycken noveller i saga, skräck, deckare, fabel och porrgenren. Ja, eller så kränger man försäkringar. Man kränger försäkringar såklart, som unionen har gjort. Bort med ideologiska, bort med allt, utan nu är det försäkringen, det är du och det är du som vi fokuserar på. Så unionens medlemsantal växer och växer och växer. Och fackförbund från hela världen tar sig till Olof Palmes gata mitt i Stockholm. Jag menar, bara adressen säger att det här är svaren på världens frågor. Hur ska vi få medlemsantalen att växa? Och så kommer man till ett fackförbund som står finansiellt starkare än någonsin och är ideologiskt svagare än någonsin. Det räcker ju bara med att Skandia begriper att man ska lansera inkomstförsäkringar de också. Och har exakt samma förmåner som unionen, för 50 spänn billigare. Och unionen blir ju helt rökta. Varför ska vi vara kvar då? Eller ta Vision, ett annat fackförbund som också hoppat på det här. De har ett namn som speglar future, framtid, internet. Inte alls historia, solidaritet och sånt, utan det är bara Vision. Gå in på deras sajt och du kommer hitta att på där så står det faktiskt att
Hos oss tar du med dig dig själv och din vision. Alltså något jävla gör det själv, varfack. Och så är det en stor knapp där man kan gå in i deras butik. Och just nu, mina vänner, om ni blir medlemmar idag kan ni få köpa en isskrapa av lokalproducerad plast till medlemspriset 199 kronor i deras butik. Är ni inte medlem kan ni köpa samma sak för 19 spänn på Clas Ohlson. Nej, det verkar som att den här förmånsgrejen är liksom vid vägs ände. Så vad sägs som att göra någonting som är sjukt old school? Det är så här som ni VVV-människor brukar gilla att snacka om. Sjukt old school, vad kan vi hitta på? Vad sägs som vi skulle utgå från individen? Vad sägs om vi skulle utgå från den typen av engagemang som vi har här? Det engagemang som du känner i liksom kören, eller du känner i schackklubben, eller som du känner för att vara ute liksom och städa i naturen någon gång om året med din sportförening. Det engagemang vi allihopa känner, det är lika naturligt för oss som det kan uppfattas som bizarrt av någon annan. Men det är vårt eget engagemang. Och ska man engagera någon måste man utgå från det. Man kan inte ställa en massa krav på andra eller hålla på. Man måste tänka på liksom att utgå från sig själv. Var dig själv. Ska du engagera någon, var dig själv och googla som fan. För det kan ju vara någon annan som också är som du. Och då gäller det för er att slå ihop er så ni kan skapa en rörelse. Att vara engagerad på egen hand är ju helt meningslöst. Det skapar bara lite kroppsvärme. Nej, man måste göra tillsammans med någon annan. Var dig själv. Always be yourself, som amerikanerna säger. Och det där är faktiskt en del av ett längre ordspråk som vi inte känner till så ofta i Sverige. Det ser ut så här. The most important thing is to be yourself. Unless you can be Batman, then always be Batman. Så vad kostar det att vara Batman? Vi lever ju en tid när vi vill översätta allting till pengar, siffror, konkreta grejer. Vad kostar det att vara Batman? Tack vare internet kan vi då veta svaret på den här. Enligt Mashable så kostar det $134,735,100 att få samma leksak som Batman i senaste filmen. Mm. Så ni kan inte vara Batman. Men då kanske ni måste just utgå från er själva. För Batman är till skillnad från många andra superhjältar så har han inga superkrafter. Han har bara sig själv. Och Batman är en dålig symbol på vissa ställen, att han är liksom en patriarkal man som bara dyker upp med massa leksaker och säger hej, nu ska vi hjälpa till här i stan. Och så landar han med sin helikopter på någonting och bara bura in massa tjuvar. Och så här. Istället för att tänka att han har inte ens kollat av om det kanske är ett ganska framgångsrikt rehabiliteringsprogram som pågår i Gotham City. Det har han ingen aning om. Han bara landar sig, jag kan det här, jag är från näringslivet. För all förändring börjar ju underifrån med en enda människa. Och det gäller att vi börjar tänka på det. Det finns också en annan superhjälte vi kan lära oss av i det här sammanhanget. Som precis likt Batman inte heller byggde sin framgång på teknik. Jag talar naturligtvis om Barack Obama. Det här är en bild från i augusti när han svor in, eller svor, gjorde inte, att han sa att jag är okej, jag är på, jag blir presidentkandidat. Här satt 70 000 på läktarna på Invesco Field i Denver. Och 20 miljoner följde honom via livesändning på nätet. Sitter han håller handen, han predikar verkligen. En av dem var jag. Och jag gick med i Obamas kampanj och började först från Stockholm och sen ifrån New York. Jag satt och ringde så här swing states och försökte få folk att gå och rösta. Man försöker alltså få de som redan är lojala att gå och rösta. Inte bara så att man försöker få random folk, utan man gör det. Och så hade vi jättemycket såklart teknik till vår hjälp. Men det var inte det som var grejen. Jämför man Obama med McCain så är det vissa saker som framgår tydligt. McCain, han talade. Obama, han predikade. Motståndaren, han mobiliserade. Obama engagerade. McCain bad om dollar. Obama om deltagande. Det finns några lärdomar man kan göra av att sitta och vara på insidan av sån här kampanj. Och en av de första är att det inte alls handlar om tekniken. Vi är ju en ingenjörsnation och vi är lite nördiga allmänhet och de absolut nördigaste av dem sitter ju här. Hej. Så därför ser vi teknik. Tänk, fan vad coolt, det här kan man göra. Och så tänker vi, om det är okej, Obama, jag fattar, det var sociala medier som gjorde att han vann. Nej, det var det inte. När Lyndon B. Johnson kandiderade till senatsvalet i Texas 1954, ni vet. Så låg han jävligt långt efter. Och han tänkte, jag måste hitta på någonting. Han hyr en helikopter, FDR tejpar han. Och så åker han till 300 platser på 15 dagar och träffar väljare.
snacka lite, dra till nästa, hopp, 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 hopp. Och han lyckas precis vinna. Och efteråt alla bara, ah, helikopter, det är så man vinner val. 10 år senare, John F. Kennedy, han hyr en Boeing och åker runt. Och kan vara på många platser och vinner. Alla bara, ah, Boeing, det är så man vinner val. Och för 100 år sedan så var en av kandidaterna som just nu glömt vad han heter, hade ett eget ånglok. Alla bara, ah, ånglok är grejen för att vinna val. Nej, ånglok är inte grejen. Det är politik, inte teknik som vinner val. Det som var avgörande i Obamas kampanj var inte tvärs emot vad alla sociala medieexperter säger. Tekniken, utan det handlar om en syn på människan. Obama i kampanjen utgick vi från de engagerades drivkrafter. Inte vad organisationer behöver de till. Vad vill du göra? Här finns en lista. Här finns, du kan engagera 5 minuter eller 5 timmar eller 5 dagar eller 5 månader. Vad kan du göra? Allt är bra. Man sänkte trösklarna. Man uppmanar dem att engagera på det sätt som du tycker är lämpligt. Och det kan vara så här litet bara. Vem som helst är välkommen. Jag menar, han lyckas till med sådana märkliga människor som jag och kommer dit. Och jag är alltså inte amerikansk medborgare för att vara tydlig på den saken. Han värderar inte heller hur eller varför någon engagerar sig. Efter valet så samlas massa förståelsepåare på Harvard-universitetet och så sitter man från båda lägen och jämför man. Aha, fan, tänkte ni så där? Okej, vad bra, fan vad spännande. Och då kunde man också utvärdera valet och se att 7% av Obamas vinst berodde på dörrknackning och telefonringar, sådana som jag. Alltså, sådana som jag. Min betydelse ska ju inte övervärderas för valet. Det är inte så att jag och Obama är på Snapchat med varandra, bara för att vara tydlig. Men det handlar om att liksom titta på alla som vill kan vara med. Alla som gör är bra. Men om det nu var så att det var dörrknackning och telefon som gjorde, då kan vi ju skita i sociala medier. Det är bara dyrt och dumt. Nej, det kan man ju inte heller säga. Därför att det var ju tack vare sociala medier som sådana som jag blev rekryterade. Och i Sverige har vi en övertro på teknik. I det val som vi hade idag, den valkampanjen, saknade nästan helt ideologi, helt konkreta förslag, utan det var bara massa gnäll. Sossarna ville inte vinna valet. De ville låta Moderaterna förlora. Löfven gjorde inga utspel över hela våren. Varför det? Nej, han hade ju köpt Obamas plattform för ett år sedan. Ja, men vi har ju tekniken. Det är klart vi vinner. Och när Moderaterna har sin valupptakt i maj så står de där och säger, Kent Persson bara, vi har en app. Inte om vi har en politik eller vi har ett program eller vi har en app. Så torftigt kan det vara. Så om man nu ska ha ett exempel på en bra kampanj som man ska lära sig när man ska engagera folk, så brukar jag välja en kampanj som började den 1 december 1955. Då vägrade Rosa Parks att resa på sig på en buss i Montgomery, Alabama. USA vid den här perioden var väldigt segregerat. Alltså mer än idag. Även om vi ju i natt såg några fruktansvärda kravaller. Så rasfrågan är ju långt från löst i USA. Men då var det inte löst heller. Utan det var segregerat väldigt mycket. I södra USA så var det som bussar, järnväg, restauranger, toaletter, ibland trappor, var åtskilda för vita och svarta. På pappret var det ungefär okej, men i verkligheten något helt annorlunda. De svarta skulle sitta längst bak i bussarna. Då klev de på där fram, köpte biljett, ville gå ut och så ville gå in här bak och kliva på. Och så hoppas de att bussen var kvar, för de körde ju ofta och kan inte vänta de där negrarna heller. Men om de då kom in och så var det fullt bland de svarta och så kom in en vit och det var fullt bland de vita, då skulle en svarta resa på sig. Och det var alltså det som Rosa Parks vägrade göra. För det blev hon arresterad och det var hennes mugshot ni såg i filmen i början. Sen försvinner Rosa Parks faktiskt ut ur historien. Men det tände en gnista hos människor, hos faktiskt 6-7 olika rörelser som tillsammans är det vi idag kallar för medborgarrättsrörelsen. Så att nej, men nu får det fan med vara okej. De har kämpat för det här i 50 år och massor med vita medelålders män har sagt nej, men vad fan, vi ska titta på det, men nej, pff, känns helt okej tycker jag. Lite grann som i natt. Jag vet inte om ni låg upp och kollade på Fox i natt, men det hade de en panel som diskuterade kravallerna. Det bara var vita män som diskuterade raskravaller. Det är fortfarande långt kvar. Och de här symbolerna som Rosa Parks blev och medborgarrörelsen började se annorlunda. Man började tänka nytt. Man började fundera, vad kan vi göra istället? Det fanns en grupp som hette Freedom Riders som kom ett par år senare. Det var en grupp med 12 killar och tjejer som både var från beige till mörkbruna. Jag säger det för vita och svarta, för det är så fånigt att vi ska alltid dela upp varandra. Det är från beige till mörkbruna. Satt på olika delar i bussarna. Åkte från Washington till New Orleans. Och när de åkte över gränserna så började de då bryta mot lokala lagar. När de kom in i Georgia så stannade de vid en busstation. Och där väntade Ku Klux Klan på dem.
polisen syntes inte alls till, för att klanledaren var polismästaren här i stan. Han sa, ni har 15 minuter på er, sen kommer vi. Vi kommer att hålla på och fumla och shit, jag glömde mobilen. Kommer strax, vänta bara lite så. Tills ni har gjort ert jobb. De gjorde ingenting där, de slajsade däcken och en bit utanför stan stannar bussen. KKK hoppar upp, trycker igen dörrarna, slår in fönsterna och kastar in molotovcocktail och skriker, dö negrer och negerälskare. Som genom ett mirakel så lyckas de ta sig ut. Det är en liten bensintank som exploderar och får KKK att retirera. Då blir de lynchade av mobben. Och som genom ett mirakel så dör ingen, utan de lyckas komma till ett lokalt sjukhus. Där blir de vägrade vård. Som genom ett mirakel så dör ingen där, för det finns massor med volontärer som inser att det här är någonting jag stått tag i. Det här fick oerhört mycket uppmärksamhet i världen såklart. Och justitieminister John F. Kennedy gick ut så att det här är inte okej. Det här är inte okej. Ni svarta skämmer ut USA på världsscenen mitt under kalla kriget. Ni får ta och skärpa er, ni får ta och lugna ner er. Och medborgarrörelsen svarade att vi tänker inte lugna ner oss. Vi har lugnat ner oss i 200 år nu. Det här fick i alla fall lagarna att börja ändras. Det blev förbjudet att diskriminera och att liksom dela upp folk på bussarna och tåg. Och den 23 augusti 1963 skulle man samlas till en marsch i Washington. På den här marschen skulle man demonstrera för frihet och för jobb och för lika rättigheter. Man trodde det skulle komma 35 000. Organisationen hade gått ihop att nu ska vi göra. Vi ska gå från pinnen som är Washington-monumentet till den stora soffan som är Lincoln-monumentet och ska vi demonstrera. Det kom folk från hela landet. Man var över 200 000 människor. Då hade man bjudit in ledarna av den här rörelsen till Vita huset. Och i Vita huset så sa John F. Kennedy, jag jobbigt det som hände om året, men jag har fan likat det på Facebook aslänge, så att jag är helt med er. Liksom så. Och de fick väl lite feeling, inte vet jag. Men plötsligt så skulle den här marschen börja gå. Och då var frågan, ska man börja gå eller ska man vänta på sina ledare? Svaret var givet. Man började gå. För rörelsen var ju helt deras egen. Tack. Och tycker ni nu att vinterpratarna är sega, så lyssna på soundtracket där jag berättar om ett antal händelser i historien som har inspirerat till musik och musik som inspirerat till engagemang. Vi har ju nu ligger vi väldigt bra i tid, så jag tänkte, är det någon som har en fråga till Per? Annars går det ju gärna bra. Allt är klart eller allting är oklart brukar det innebära. Ja, det är ju lite så. Men som sagt, var klockan 16:30 idag så kommer vi göra ett sammandrag av hela dagen. Så då kan man ju liksom sitta och hålla lite på sin fråga så att den liksom blir bra formulerad. Och vi vill ju såklart tacka Per. Och då har ju Maria såklart, som är en engagerad människa och är nu på Afrikagruppen, fixat ett gåvogram. Som är värt 150 kronor. Och det räcker till att en familj kan få mat i en månad som är hivdrabbad. Och ett tips om man inte kommer på vad man ska ge för julklapp i år. Gå in på Afrikagruppen och kolla. Tack snälla. Varsågod. Gud vad fint. Och choklad ska du få också. Tack. Ska vi se här. Från chokladfabriken. För någonting måste du ju få för dig själv också. Som man kan sitta och smaska på. Tack snälla.